Barbra Streisand. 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 Barbra Streisand.
drawn into the backdrop here. You could fade away. And bright lights on a starless night, burn a hole in the dying day. Looking at life through a loaded gun, take your best shot, aim it at the sun. Looking at life through a loaded gun, you know you're fine. Stärker bakom. Ta det lugnt med DPSen. Ta det lugnt. Vi har ingen healer, vi har ingen healer. Toppa bara alla defenser. Vi har ingen healer. Toppa defenser. Tror jag kommer ingen healer. Ingen healer. Jag försöker heala. Off heala ni som kan. Fuck. 10 miljoner kvar. Jag ställer mig off healer. Full power. Kom, snart, kom igen. Vi behöver 17% till. Offhealer, ni som kan. Fuck totem. Offhealer, jag offhealer som en idiot. 5 miljoner, kom igen. 3% kvar på boss. 3,5. 3 miljoner. Fan! Pumpa, upp till bevis nu då. Upp till bevis, Dompa. Nej. 5 miljoner. Kom igen. Dompa, kom igen då! Kom igen då, Dompa! Ja! Så jävla snyggt! Gud. Ja, vad bra. Så jävla snyggt. Bra, Tompa, det här. Riktigt fint. Så jävla enkelt.